kan stå där. Marcus Alstid, det blev förlust i den andra matchen här i Florida. 1-0 mot Columbus Crew. Vad är din syn på matchen? Jag tycker vi genomförde bara den taktik som vi som vi har tränat nu i hela veckan och förra veckan, att att hela laget, hur vi försvarar och allt, och hade vi ändå bra kontroll hela spelet, och sen tyvärr fasta situationer som vi gör mål, och vi hade, tyckte jag, 3-4 bra chanser att göra mål också själva, men tyvärr inte idag. Det var sånt där nu, man kan säga så. Det var en enorm skillnad om man ser den här matchen till förra matchen, att ni spelade mer kompakt och då faktiskt var ni som tog tag i initiativet. Varför tror du att ni var bättre direkt från start nu? Jo, alltså innan förra matchen hade vi tränat 4-5 pass. Och nu har vi ändå tränat 3-4 pass mer. Så, och sen en match mer. Så det är klart vi börjar känna lite mer taktik. Och det är ju, man ser skillnader. Och det är klart bara fortsätta och bli mycket bättre. Det är ändå, vi har ändå rätt så mycket att bli bättre om man tar i dagens matchen. Så vi vet att vi kan bättre. Det är väldigt kvavt här i luften och du fick spela 90 minuter. Hur var det där ute? Ja, det var rätt jobbigt. Man måste känna det. Det är försäsong och jag vet inte vad det här plus 27 eller något. Och sen det, alltså, som man ser från tröjan, så man har sprungit lite. Men samtidigt är det jätteskönt att vi är här och bla bla. Och sen bra motståndare också. Så det, man kan inte klaga på något. Efter förra matchen så sa ni spelare att ni själva tyckte det var svårt att komma in i rätt positioner med Åges tänk och se på det hela. Tycker du nu efter läget här i Florida att ni har lärt er det bättre? Det är svårt att säga. Klar, de, som du säger just också, själv kände man nu i matchen att det var mer, vi var närmare varandra och det var lättare att flytta. Att man behöver inte flytta de 30-40 meter när någon annan är i fel position, så kanske man kan säga att det har blivit mycket, mycket bättre nu. Men det är som sagt, så ska vi nu till Sverige och jobba på. Vilka är de största skillnaderna som du ser det mellan MFF 2013 och det nya MFF? Alltså det är jättesvårt att säga. Äntligen tycker jag att vi har ändå exakt samma spel och det är samma idé. Åge bara har lite sådana små detaljerna som kommer att bli bra och kommer att göra att vi blir bättre. Och det är ju inte jättemycket skillnad, och det är klart att vi borde inte ändra jättemycket vårt spel från i fjol. Det är klart att alla vet nu hur vi spelar, och kanske det är just jättebra att Åge kommer med de nya små detaljerna, och sen kommer det bli bra. Detta blev lite avslutningen på Florida-läget. Hur tycker du allting har varit? Det har varit jättebra. Det är klart de första 3-4 dagarna när det regnade rätt så mycket, så man kan ju klaga lite där uppe, men annars har det varit härligt och två bra matcher och bra motståndare som vi har mött, och bra planer. Det är absolut ingenting som man kan klaga. Tack. Marcus Rosenberg, var comebacken avklarad? Hur kändes det? Nej, men det var okej tyckte jag. Det känns ändå bra. Flåset fanns där. Det är benen som är lite sega, men det så ska det ju vara. Men hyfsat nära, kom igen några gånger och kom igen någon gång från kanten. Dåligt avslut och redan på mållinjen en gång, men det är så det ska vara i början. I den första halvveckan så gick du ner i straffområdet. Du skrek på straff. Kan du förklara situationen? Jag har fått frågan flera gånger. Det kändes som att man tog en axving på mig där. Så att, från min sida känns det som en självklar straff, men vi tar den i allsvenskan istället. Det är en sak att lära känna sina lagkamrater på träning. Det är en annan sak i match. Kändes det som att du kom in i det direkt? Ja, för första matchen så kändes det som att kombinationen var där. Vi hittade några trianglarna med yttermittfält där, både från höger och från vänster. Ja, många försöker ligga så nära som möjligt. Så offensivt kändes det bra. Defensivt var det väl lite för stora luckor de hittade igenom, men det ska ju inte vara perfekt ännu. Sen på pappret, rent spelarmäss typ du och Magnus, så känns ni som perfect match. Känns det också på planen? Ja, det känns nästan som man ska inte sätta upp för höga förväntningar nu här. Alltså, men det känns som att det kan bli riktigt bra faktiskt. Det känns det verkligen som. Nu är du tillbaka hem till Sverige, eller tillbaka till Birmingham för din del. Du fick bara vara här några dagar. Mm. Hur sammanfattar du de här få dagarna? Nej, det var mycket intryck såklart. Lära känna alla och papper som du blev klara av, sen fick man träna lite och sen direkt in i en match. Och, det var härligt att komma hit ändå och få vara med en liten del av träningslägret. För sen när man är hemma så är alla väldigt splittrade och man åker ut i träningen sen och kommer hem till sina familjer nästan. Och här är man mer tillsammans så lär känna varandra på ett annat sätt. Liksom. Så jag tyckte det var viktigt att jag skulle komma hit där, så att, jag tror det var ett bra val. Nu blir det som sagt, du ska hem till Birmingham lite snabbt. När är du tillbaka i Malmö sen? Ja, vi siktar på början på nästa vecka. Ja. Det är ju
det blev helgen som är väldigt tuff att få dit folk och hjälpa till att flytta. Men jag jobbar på det så gott jag kan, så att jag ska snacka med Åge och Danne så får vi se när det blir. Men så snabbt som möjligt. Det blir detta lite ett rop på hjälp, att du behöver lite flytthjälp i Birmingham. Flytthjälp i Birmingham. Någon som kollar på detta kan hjälpa mig att flytta. Tusen tack. Tack.